15 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Härligt, lycka till! Här var det stora gänget som ska iväg nu. Och som sagt, tiden startar inte förrän ni passerar startbågen, så ingen stress. Och sen kommer det bli så här att en del av er som startar nu, ni kommer att bli omsprungna av de allra snabbaste löparna när ni är på ert första varv, för de är på sitt andra. Märker ni att det kommer en löpare bakom, håll till höger, så kan de passera så smidigt som möjligt. Och enda undantaget är när ni kommer in till arenan för varvning, då är det ju att hålla vänster. Men annars är det alltså håll höger som gäller. Ja, det är så snabba löpare med här, så vi kommer gå någonstans runt 31 minuter med gissning. Och i så fall så är det för dem som ringer över 60, så kommer det nog bli att det riskerar att bli omsprungna längs vägen. Inget rätt som sig för att bli beklagad, utan bara håll till höger och släpp fram dem som kommer med snabba steg bakom. Och kanske njuta lite utav den löpteknik som de allra snabbaste uppvisar. Ja, det är gott att höra. Bra stämning här i de senare startleden. Så det ska vara gott att höra. Det lyser lite mer. Här är det bara några få kvar nu. Lycka till allesammans. Sen är alla löpar iväg i årets Winterrun. Då kör vi! En trevlig löp. Och med selfie-pinnen hela vägen. Det är snyggt. Selfie-pinne? Och man på nätet som är sådär en timme. För alla oss i publiken.